Hej och välkommen till Sims Candaris och Alien Adaption. Det här är andra avsnittet och vi kommer börja spela lite mer ingående här. Så har du inte sett första avsnittet så tycker jag att du ska gå tillbaka och se den. Jag tror jag ska försöka komma ihåg att länka dit här någonstans i hörnet. Och klicka på den för att se första avsnittet om du inte redan har sett det, så att du vet vad det här handlar om och får en bakgrundshistoria. Annars får du ju såklart se på det här istället om du inte orkar se på första avsnittet eller om du redan har gjort det. Så Ixli håller på och letar efter nya eller efter saker här i världen och som hon kan analysera och försöka ta reda på hur livet på den här planeten fungerar. Hon ser att det finns jättemycket varelser som verkar vara någorlunda intelligenta, men hon vågar inte prata med dem än. Hon kan för det första inte språket, så hon kan inte börja en diskussion med någon utan att veta hur man pratar på deras språk. Så hon är lite vilsen, hon vet inte vad hon ska ta sig till. Och det hon kan göra det är att leta efter ledtrådar efter rymdfärjan som borde finnas någonstans, men hon vet inte var. Så hon letar efter delar eller någon slags ledtrådar helt enkelt. Och samtidigt så hittar hon ju saker som hon kommer att ha nytta av. Hon börjar bli hungrig, så hon ska ta fram en fossil. Inte för att hon är hungrig, men hon gjorde det för att studera den här planeten. Och vi har inga pengar. Jag tror att vi kan avla grodor. Det kan hon också få nytta av. Det ger ju henne en hel del information. Vi säljer den så att hon har råd att grilla. Nej, stopp, stopp, stopp. Du ska inte prata med någon. Det här höll det på att gå illa. Så grilla det billigaste som finns, varma korvar. Och vi kan faktiskt sälja en av de här grodorna. Så har hon i alla fall lite pengar. Så hon kan laga mat och sådana saker. Kom igen! Skynda på! Sådär, nu ska hon grilla. Jag vet inte var hon fick tag i korvarna, men på något sätt lyckades hon få tag på dem. Så hon lagar mat. Ja, hon har ju sett väldigt många simmar redan som det är. Det är väldigt mycket människor här idag. Jag vet inte hur det kommer sig att det har varit så mycket trafik. Eller vad man ska säga. Hon har i alla fall sett hur de beter sig lite grann. Och så hon kan åtminstone försöka bete sig ungefär likadant som det hon ser. Och det innebär att människor bara går omkring. De går och går och går. Förmodligen är de på väg någonstans, men hon vet inte vart. Och hon vet inte vart hon ska ta vägen, så det är lite svårt att kopiera det där beteendet. Hon kan inte bara gå fram och tillbaka liksom. Så hon behöver gå på toaletten och det finns ingen toalett här. Därför behöver vi tjäna mycket mer pengar. Men innan vi kan göra det så måste hon leva väldigt tufft och fattigt. Hon ska plantera en blomma här. Hon måste ju experimentera med alla slags livsformer på den här planeten.
Så hon ska försöka ta reda på vad det är som krävs för att liv ska uppstå på den här planeten. Så hon testar att gräva ner en blomma. För det verkar ju så på den här planeten att det finns växtlighet som växer. Och hon vill ta reda på hur det här går till. Efter att hon har ätit. Kom igen, Nixley! Så när hon har planterat så ska vi åka iväg någon annanstans. Jag vet inte vart vi ska åka. För vi måste åka iväg för att hon behöver gå på toaletten. Jag tror att det finns en offentlig toalett i det här kvarteret, så vi åker dit och kollar. Så där, här har vi ett till tomt kvarter. Hon har hamnat i en tom värld. Hon har hamnat i Newcrest. Hon hittade till badrummet själv utan min hjälp. Det var ju bra. För jag hittade inte riktigt. Så. Nu är det måndag redan. Och på morgonen så kommer hon att skickas iväg till skolan. För så fungerar spelet, misstänker jag. Jag vet inte om det är så med aliens, men jag antar att hon kommer att bli ivägskickad. Och det ska jag förhindra. Hon ska inte gå till skolan, för hon har ju självklart ingen aning om att man ska gå till skolan eller att det ens existerar någon skola. Så hon måste ju prata med någon som avslöjar det här för henne på något sätt. Att tonåringar faktiskt ska gå i skolan. De kan inte drälla omkring hur som helst. Och först efter det så kan hon ju börja gå till skolan. Och det kommer ju hjälpa henne, för hon kommer lära sig väldigt mycket mer om livet på den här planeten om hon går i skolan. Men hon har ju faktiskt inga planer på att stanna här. Hon vill ju hem. Framförallt vill hon ju hitta sin pappa innan hon kan ta beslut om någonting. Så hon har ju inga planer på att stanna här. Men hon vet ju heller inte hur hon ska kunna ta sig härifrån. Så hon måste försöka anpassa sig så länge som tills hon inser, eller tills hon har en lösning på sitt problem. Det här kommer ta ett tag, för hon måste samla massa saker hela tiden i början av den här serien. Eftersom hon har ju inga pengar, och det här är hennes enda sätt att få in pengar. Så, och hon måste ju samla och leta och sådär. Så det är ju faktiskt ganska logiskt att hon springer omkring och letar efter prylar och samlar föremål och fossiler och annat. Men kanske lite tråkigt att titta på, jag vet inte. Jag hoppas att det inte är det. Men så är det i alla fall att spela när man är Sims Candoris. För så här spelar jag alltid mina spel. Inte just som alien. För det, som sagt, det här är första gången jag spelar som en alien. Men så här brukar jag spela mina spel. De börjar med noll signaler och de måste arbeta sig uppåt. Och det är inte lätt. Jag ger alltid mina simmar en tuff start. Den här gången har det gått mycket bättre än vad det brukar faktiskt. Mina simmar. De brukar ha mycket värre, jobbigare än vad Ixley hittills har haft. För jag brukar inte tillåta dem att besöka en offentlig toalett heller, eller allmänna tomter. Men i den här serien kommer hon att göra det. Jag vet inte, hon vill låsa en dörr, men hon har inte råd att bygga en dörr. Bli befordrad? Nej tack. Hon vill såklart bli befordrad som rymdforskare eller rymdutforskare. Men det är ingenting som vi kan spela eller påverka. Men de här sakerna borde vi kunna. Rensa ogräs och hitta ett samlarföremål. Så hon kan
Hon kan komma hit och sova lite grann. Hon är trött. Vi ska... Oh! Vilka bra grodor hon har hittat. Okej. Okay. Vi ska försöka spara en av varje för att hon behöver ju ha dem till att forska den här planeten. Så vi ska försöka hålla på och spara massa olika samlarföremål och sånt. Men hon kommer också att sälja alla dubbletter och allt som absolut måste säljas för att hon ska tjäna pengar. Ta fram fossil och ta fram en till fossil. Så när det är absolut nödvändigt så får hon sälja samlarföremål. Men vi ska försöka samla på oss massa olika samlarföremål. Så vi får se hur det går. Ja, oh, den går att skörda. Bra. Vi ska snart skicka hem henne igen. Hon borde ju kanske sova lite till. Hon är inte alls utvilad. Så vi sätter henne på att sova. Och så skickar vi hem henne efter det så att hon kan plantera de nya plantorna som hon har plockat upp här. Så... Vad har vi här som vi kan sälja? Vi har en dubblett av äggplantsgroda. Sprättargroda var det till och med. Äggplantssprättargroda. Vad var det? Jaha, hon ska till skolan. Nej. Jag trodde att hon pratade med Johnny eller någonting. Så, eller ägg. Varför kallar jag honom för Johnny? Jay Huntington. Så jag antar att hennes förklädnad är bra eftersom inte ens jag känner igen henne. Jag trodde att hon var Jay Huntington. Men det är bra. Vi ska stänga av telefonljudet för självklart ska den inte ringa. Speciellt ska inte rektorn ringa och säga åt henne att komma till skolan för ingen vet vem hon är eller någonting. Så, och så säljer vi dubbletter så vi ska fara oss lite mer pengar. Vi har snart 200 simdaler så det går bra för oss. Riktigt bra. Så här bra brukar det aldrig gå. Avla groda med en groda och så fick vi en jordsprätta groda och ännu bättre groda. Hon är duktig på att hitta samla föremål som är värda mer än vad jag är van vid. Så... Vi ska åka hem innan det här avsnittet är slut. Och plantera alla nya samlarföremål eller alla nya plantor som hon har plockat upp. Hon är jättehungrig. Jag får hoppas på att det finns mat här. Men innan hon ska äta så vill jag också att hon ska gå på toaletten. Leta efter grodor och så letar vi efter badrummet som är här. Och sen så ska vi se om det finns någon mat som du kan äta. Som inte har ruttnat. Vi kan äta de här resterna här. För de har inte ruttnat. Men måste du springa iväg med... simmar. Ja. Vad är det för grejer? Okej. Jag trodde att den sa någonting helt annat än vad den gjorde. Vi säljer en groda medan hon går in på toa och... Vad gjorde hon av tallriken?
Det såg ut som att hon ställde ner den, men den existerar ju inte längre. Och den är inte hennes katalog. Oh. Vi får väl hoppas att hon åt upp den här korvbiten då. Vi har ganska mycket saker som vi kan plantera hemma också. Det är bra. För då slipper hon springa omkring och leta efter massa samla föremål. Och hon kan skaffa sig sånt på egen hand hemma i sin trädgård. För hon har ockuperat den här platsen som hon landade på såklart. Eller såklart. Det är väl inte så självklart att man gör det. Men... Hon återvände ju dit för att det var där hon landade och därifrån borde hon kunna hitta till rymdfärjan som hon flög ut ur. Men nu är hon jättesmutsig också. Vi kommer aldrig hem. Använd badrum. Så kan hon tvätta händerna lite grann så att hon mår lite bättre innan hon åker hem. Eftersom det inte finns möjlighet att göra det där. Nu är hon ledsen. Jag sa använd badrum. Kom igen. Do it. Hon är fortfarande superhungrig. Går hennes hygien upp? Inte tillräckligt, så vi sätter henne på fler besök in där. Hon är fokuserad. Det är bra. Okej, jag tror att vi åker hem. Vi kan grilla mat där hemma. Vi har ganska mycket pengar redan som det är. Och det är perfekt. För... hon kommer behöva köpa de här sakerna, alltså toalett och handfat eller en dusch hade ju varit att föredra. Så det är vad hon kommer att försöka skaffa sig nu till att börja med så att hon kan ta hand om sina absolut mest nödvändiga behov. Grill har hon ju utanför sin hembas eller vad man ska säga. Och ja... maten är inte ett lika stort problem som hygien och toalett. Så vi har planterat en lejongapsblomma. Och så tar vi en champignon där. Och de kan vi ju sälja eftersom hon hade planterat dem redan. En basilika ska hon plantera. Och så säljer vi resten. Och en lilja. Ja. Så. Jag tror att hon kommer att plantera allt. Säljer liljorna. Och säljer... Nej, hon kan äta champinjoner. Eller finns det någon mat här? Som går att äta. Ja! Vi kan sälja champinjonerna och vi har redan 329 simdaler. Så vi borde ha råd att köpa en toalett i nästa avsnitt. Och det är perfekt. Och vi kan passa på innan vi avslutar, annars kommer jag glömma det, att avla en till groda. Sådär. Så, i nästa avsnitt så ska vi försöka skaffa oss en toalett och kanske också någonting mer. Vi får se om vi har råd med något mer än en toalett och det tror jag verkligen att vi kommer att ha. Det har gått riktigt, riktigt bra för Ixli. Det här är exceptionellt. Så här bra brukar det inte gå när jag spelar... med en sim som börjar med 0 simdaler. Så det är spännande. Det kommer gå bra. Och hon kommer att klara sig i den här världen. Vi får se hur det går i nästa avsnitt. Hon kommer också kanske att börja studera simmarna i nästa avsnitt. Så vi får se hur det går. Tack så mycket för att ni har tittat. Ha det bäst. Puss puss. Dag dag.